ditt sundmaksal och hittade vinner kommer nu från annat håll. Och om du tror på troll och häxor, då kommer trollen att ta dig. Men om du genomskådar sägnerna, då kan rasisterna ta sig. Du ser att de åker gällig på din skam, men vad fan har du sett? Du bara sprider rykten. Och kanske kommer dagen då vi inte kan få svar. Du måste fly och du hamnar i Turkiet. Och vad säger du då? Om du tror på troll och häxor, då kommer trollen att ta dig. Men om du genomskådar sänderna, då kan rasisterna ta sig. Vad har du hjärnan till ditt jon? Vad gör dig bättre än de som bor på andra sidan bron? Sisterna tar.